Du lyssnar till Dansa med hästar-podden med Anneli Westlund, episod nummer 3, Flockritualerna. I den här podcasten vill jag prata om hästarnas språk, flockritualerna. De är första grundstenen i mitt utbildningsprogram, Dansa med hästar från Connection till Collection. Och det är att arbeta med en häst i frihet från marken, utan utrustning, tvång, press, godis, klicke eller trånga utrymmen. Kommunikationen jag använder är helt baserad på relationen genom kroppsspråket. Med hästen fri från början och bygger på vildhästars naturliga flockbeteende och instinkter som leder till en spontan dans med hästen. Vilket jag lärde mig när jag studerade vildhästbeteende i USA år 2014. Förväxla inte detta med de tränare som långt senare kommer att använda uttrycket relationsbaserat i helt annat avseende. För på det här viset jag kommer att beskriva i denna podcast påbörjar och utvecklar man relationen med hästen fri utan de här traditionella hjälpmedlen eller med godis och mutor. Och när man startar utbildningen fokuserar man först på relationen i frihet utan att hästen behöver prestera något. Så relationen kommer före prestationen och när vi fokuserar på relationen kommer prestationen magiskt. Fokus är på artigt uppförande under nära interaktioner och att dela utrymme genom att umgås med hästen utan krav. Detta är så mycket mer värdefullt än vad vi människor ofta förstår. The power of the pause bygger en djup förbindelse med hästen och gör att den knappt behöver någon träning för att samverka med oss. Vårt första mål är att bygga förbindelsen. Sedan fokuserar vi på att utveckla tillit, ledarskap och respekt, villighet och uppmärksamhet. Och när dessa hjärtesträngar delas mellan dig och hästen uppstår magiskt en spontan magnetisk förbindelse. Och när detta händer praktiserar vi denna sammankoppling så att ledarskapet blir smidigt och inbjudande och dansen är naturlig och lätt att följa som en danspartner. Och genom att bygga upp relationen organiskt på detta sätt har hästen en stark önskan att samarbeta och att lära. Och den är väl förberedd att bära utrustning för vidare skolning och ridning. Utan att känna sig inskränkt, kontrollerad eller manipulerad. Vi lär oss att använda utrustningen på ett passande sätt. Och inte för kontroll utan för kommunikation. Hästen kan alltid undkomma vårt inflytande. Vilket gör att den söker sig till oss och vill komma nära oss. Vi leder hästen utan traditionella tryck- och eftergiftmetoder. Där hästar pressas till underkastelse. Utan tvång eller att lägga en hand, pisk eller utrustning på den. Och utan tillgripande av fysisk dominans. Att arbeta med hästen utan utrustning och på en öppen yta orsakar en häst att vara mer villig att sammankoppla och följa din ledning. När inget tvång används på hästen öppnar det ju dörren till en förmåga att sammankoppla med dess sanna natur. När utrustning används ser du inte den rätta hästen och den kan inte verkligen bli sedd så som den är. Det saktar ner utbildningsprocessen. Och hästen känner sig alltid under restriktion och kontroll och tvingas samarbeta med underkastelse. Och det är att arbeta en häst utan den här förbindelsen. Utövandet av flockritualerna får hästen att uppnå en känsla av tillhörighet. Och utan utrustning i en fri omgivning ger vi en häst möjligheten att svara positivt eller negativt utan konsekvenser.
vilket är förstås värdefullt för att bygga förbindelse och tillit med en häst. Hästar. Vi ses!